jag köra lite. Ja. Vi kan behöva åka lite vanligt. Finns det, man kan ha lite slagsmål också. Jag kan visa en demonstration av det. Jag kommer spela skit i dörren. Ja, det ska. Ja, en tjej, ta en lite på röven. Ja, resväska. Yes, excuse me. Yes, I say excuse me. Så, nu tänker hon slå mig. Hon zappade mig. Hatar de tjejerna. Men slå en skater då. Testa slå en skater. Jag ska ha en sån där. Som vanlig kille. Det här är en kille. Det är bög. Så. Så. Där är en. Vad ska hända? Stanna. Det är nog tjuv. Stanna. Lille jäveln. Är du full då? Stanna då, för fan. Han är bakom dig. Han är bakom dig. Han var bakom dig. Han är ju fan full. Ja, det där är bra. Ja, han är riktigt full. Han har nog druckit för mycket. Sen skulle han rapa sin mamma. Jag sa ingenting. Okej, jag ska köra omöjligt här stan. Iha! Se bara upp från polisen. Sysslar den där bilen med? Slå till taxin. Jag ska få en skjuts nu. Du kör taxi. Visa hur man kör en riktig bil. Visa en kille hur snabbt du kan köra. Kan inte. Du kan köra snabbare än det. Ta din skateboard och åk snabbare än det. Ta bara din skateboard också. Men åk taxi. Jag kan stå på bilstart. Jäklar vilken snygg bil, ta den! Get up the man. Borde finnas någon skatepark här inne. Wee! Följ efter killen! Jag ska visa vem som är... Fantastiskt! Bravo! Wow! Du är bäst! Vet jag. Nej. Yes, watch him. Han sa det till dig. Ja, jiha!
Nu så. Polisen borde ju ta honom. Ta vem? Vad pratar du? Rödde igen med honom. Aj. Du suger verkligen på skit. Aj! Då blir jag lite trött sen. Hello? You there? Look, I don't got time to talk. Check this out. Ford sales is slowing down. Are you out there doing what you need to be doing to make these Ford sales pump? Jag ska hoppa ner i vattnet så. Vilket vatten? Precis när det var vatten där. Ja, det var det. Det är ju vatten. Ser du inte det? Jävlar. Dränk dig själv. Hur djupt är det? Hur jäkla djupt är det? Ja, men det var förra gången.